Bakgrunden är att vi har en brinnande oljeplattform. Den har utsatts för terrorattentat. Och ja, den brinner och det finns, vi har tre uppdrag. Ett uppdrag är att rädda så många arbetare från den här plattformen som möjligt innan den exploderar. Uppdrag två är att hitta och eliminera fartyget med terrorister. Uppdrag tre är allmänt att skydda räddningsoperationen från luft- och sjöhot. Så uppdrag ett har vi upp till 8 helikoptrar att göra. Uppdrag två och tre är ju för flyg, så att det kan man ju då göra vilket som, så att säga. Vi får som vanligt 100 000 credits för att vi är med och gör uppdraget. Sen får helikopterpiloterna 5 000 per grupp de räddar. Men varje gång grupp de räddar ger också 100 000 credits till en central pott som sedan delas mellan alla deltagare. Och sen kan det tillkomma andra bonusar. Och vi är som vanligt fyra grupper med flygplan som är, har förmåga till jakt och attack. Och så har vi en femte grupp då med helikoptrar. Och det är Hueys och Mi-8-or. Så det finns fyra Hueys och fyra Mi-8-or. Cockpit är låst. Jag textar ut. Checkar in. Välkommen till partiet, Sonic. Jag tycker mig se att några av våra PT-bananer där framme är rasande. Detta är Spooky. Vi tar rygg på MiG-21-orna. Okej, så jag kan fortsätta med basket. Jag glömde av att man måste höja huvuden för att Ground Crew ska lyssna. Är inte du van att bara prata för dig själv? Jo, det är jag. Om det är till någon tröst gjorde jag samma misstag. Ja, det är inte så konstigt i alla fall, det är så ovanligt bara. Jag känner mig som en A-traktor här. Jag skulle själv säga att jag kan inte ens tro att känna mig sådana för jag har inte ens tro. Ny rubrik i tidningen, Circuit har ett Mirage F1 som A-traktor! Det vore kul för framtiden att ha en Mirage. Inte så kul för alla andra som tvingas köra bakom ett flygplansarsel i 30 km i timmen. Ska vi lyfta grupp eller NFL? Jag tänker dra iväg. Med tanke på hur ostabil jag är på marken så rekommenderar jag inte någon att köra rot med mig. Ja, jag tänkte undvika att få motorbortfall för en gångs skull. Det är nog smart. Shooter airborne.
vid en ben A4. Jag bara, vad skön är det nu då? Har vi någon IFF på möjlig boxerbåt vid oljeplattformarna på väg bortåt? Sonic, kan du återvända till platsen så är jag på väg och tar en titt också. Här kompis, här ligger och skräcklar över den. Vi kan se rök i horisonten, ungefär 210 grader från Kiskungen, från den brinnande plattformen. Ja, det borde vara den. Shooter har, jag tror att jag ser någonting som ryker där nere. Det ligger en spricka i molnen. Shooter har visuellt på en boxerbåt som ryker på väg bort från fartygen. Kan vi bekräfta att det är fientligt? Det får man anses vara bekräftat, ja. Jag har fått att Shooter går in framför. Ja, Sonic är standby på uppföljande anfall. Jag har fått att jag har 4 raketkapslar, så jag borde kunna ge honom en omgång i alla fall. Jag har målet i sikte. Shooter registrerar flera träffar på målet, men okänd verkan. Jag går runt för ännu ett anfall. Ja, Sonic har 4 den salva med några träffar. Shooter kommer runt, anfaller båten snett framifrån. Shura stup på raketer, byter till automatkanon. Sonic går in för anfall. Alla call signs, alla call signs. Var beredda på att nära den där gruppen, nära primära målet, så finns det också en grupp med oljeplattformar. Ta inte fel. Ja, det uppfattar. Så, nu fel. Shooter går in.
Att ankomma målet söderöverifrån hjälper. Jag säger igen. Ankom primärt mål oljeplattform från söderöver. Det är mycket bättre väder där. Okej, vi sitter på inre där borta på målet. Tror du råkade fälla lite för nära, så jag har blivit träffad av eget splitter. Jag försöker utröna skada, men var försiktig. Det får vi se hur det blir. Kör du på väg igenom i resten av bomblasten? Libertad, traffic circuit lift off. Andra bomben är negativ verkan. Jag går in för bomb 3 och 4. Kör, du kommer in för anfall söderifrån. Final Libertad. Nära miss, shooter på väg hem.